Testa om det där ljudet är på. Får se om det går. Det verkar så. Bra.
säger ni till att börja? Ska jag det? Då börjar vi. Vecka 4, test, ska det handla om. Jag vet om att vecka 3 är väldigt, väldigt tufft. Men den deadline som finns på Canvas kanske inte behöver vara extremt hård deadline. Det är mycket bättre att vi, när vi har gjort alla 6 veckor, är klara med alla 6 veckornas material. Vi kanske borde ha förlängt deadline lite här. Det är väldigt mycket som ska göras. Förhoppningsvis har ni stött på massa problem. Det är det man blir duktig på mer av. Lösa, felsöka, jobba med de här olika problemen. Stöta på problem med, men man måste göra sin frontend för att backenden inte riktigt passar eller vice versa. Så jag hoppas att ni har stött på massa problem och att vi börjar närma oss lösningarna på problemen. Vecka 4 med test går drastiskt ner i arbetsmängd. 5 och 6 är väldigt mycket lugna också. Sen projektet kommer ni kunna använda oerhört mycket av det som ni har gjort under de första 6 veckorna. Så är man inte ens klar, eller om man inte är klar efter 6 veckor med sitt, med de 6 kursmomenten, så är det lugnt då med. Man kan återanvända jättemycket i projektet. Anledning till att det i schemat inte finns ett datum för redovisning. Det finns inget i vecka 44. Det är att vi än så länge inte vet när Python-tentan ska gå. Och då behöver jag på plats i 5 timmar och den måste bokas in först i och med att det är typ 120 på distans eller på campus som pluggar den. Så den dagen måste vara ledig. Så när vi har fått en bokning för den så bokar jag in en tid för redovisning på campus och en tid för redovisning på distans. Vi får se, det är inlagt föreläsningar alla 8 första veckorna i läsperioden. Jag misstänker att i alla fall den 8:e veckan, den skippar vi. Sen på nästa onsdag den 2 oktober, då åker jag iväg på en liten semester. Men jag spelar in en föreläsning till veckan efter. Nästa tisdag ses vi ju som vanligt. Veckan efter får ni en inspelad föreläsning. Jag kommer varje kväll när vi är iväg titta på Gitter, svar på fråga, lite sånt om ni har. Så jag är inte utanför räckvidd. Men jag kommer nog inte vara så kontakt på under dagarna. Men så jag kommer nog svara på kvällarna främst. Men det är ju samtidigt då att det blir lite lugnare tempo i kursen. Det var det jag hade tänkt säga innan vi går till agendan. Akademiskt skrivande ska vi titta lite på metod. Sen ska vi titta på veckans uppgifter. Och sen tänkte jag att jag skulle testa mitt auth-repo lite grann och integrera det med Scrutinizer. Och sen om vi hinner med så kör vi även lite Selenium-tester på något av de MI-reporna som vi har. Så tittar vi lite på det. Om vi inte hinner med så tar vi och tittar lite snabbare på Selenium-test-exempel-grejerna. Först och främst, jag tycker att jag tror jag är uppe i 8 vecka 3 texto, det vill säga klara akademiska inledningar. Jag tycker att ni har gjort oerhört bra och har förbättrat det väldigt mycket från första veckan till och med nu. Så jag tycker att det är riktigt imponerande utan någonsin har gjort det här förut, att ni lyckas komma så långt som ni gör. Men vi ska fortsätta prata lite om det idag. Och vi tar ju ett steg vidare i vår i en sån här akademisk rapport eller ett exjobb. Och vi kommer att prata om metod idag, men först så tänkte jag prata lite om källor. Ni har säkert märkt att det är rätt svårt att hitta vetenskapliga artiklar angående JavaScript-ramverk. Och det är för att
forskning följer de stora rörelserna. Om man skulle forska på React så kanske man kan forska om det i 7 år. Och då har man typ 35 år kvar av sin forskarkarriär innan man ska gå i pension. Och då måste man hitta på något nytt. Och det är inte riktigt så forskning fungerar. Man skulle däremot säkert kunna forska om JavaScript. Hur man använder det på webben och så. Så man kommer inte hitta jättemånga vetenskapliga artiklar om ett JavaScript-ramverk i och med att det handlar om forskning handlar om de stora dragen, de stora penseldragen. Men om vi... Ja, vi kan scrolla ner lite. Det var ju fyllt det där. Källor. Jag misstänker att de flesta av er har använt blogginlägg som källor. Något ni hittat på internet. Trovärdigheten för ett blogginlägg är kanske inte världs högst. Typ så här ordning. Det allra bästa man kan hitta det är det som heter peer-reviewed journal articles. Det vill säga att en forskare har skrivit en artikel som sen har skickats till en eller flera peers, det vill säga andra forskare inom samma område, som har läst igenom artikeln och kollat att ah, men det här ser bra ut. Det här var jätteduktigt gjort. Och sen har man publicerat det i en vetenskaplig journal. Vad ska man säga? En samling av vetenskapliga artiklar. Jag skulle säga att när ni ska skriva ett X-jobb så måste ni ha 4, 5, 6 sådana här peer-reviewed journal articles som i referenslistan. Annars är det helt enkelt inte tillräckligt trovärdigt ett X-jobb. Så baserar ni inledningen, grunderna för den diskussionen som vi ska ta sen på ett för tunt underlag. Det är viktigt att man har de här tunga, trovärdiga källorna. Och det är de väldigt noga med att ni ska ha nere på DIPT, som är de som examinerar båda X-jobben. Sen finns det lite, vad ska man säga, fallande skala ner mot blogginlägg som väl hamnar någonstans. Till och med här i underkant av webbläsaren. Conference proceedings. Man har åkt på en vetenskaplig konferens. Man har stått upp på en scen och pratat lite. Och sen har man skickat med sitt papper som beskriver det man har pratat om. Och det kommer då med i det som heter en conference proceeding. Där man argumenterar fram. De här kan vara peer-reviewed. Annars så... det gör man allt som oftast, att någon annan tittar på det. Är det här bra? Men de kan också vara att man bara lämnar det in och sen publiceras det. Så där får man, man får titta lite om det är peer-reviewed. Det är bra grejer när det är peer-reviewed. Då vet man att någon i alla fall har tagit en extra titt och sett att det här funkar hyfsat bra. Böcker. Jag kan ju skriva en bok. Sen om det är någon som vill publicera den så kommer den ju ut. Det är ingen som behöver titta på den. Ibland har man en redaktör som tittar på det. Jag kan publicera en e-bok. Det är ännu mycket lättare. Det är nog knappt någon som tittar på den. Och där kan jag skriva vad som helst. Så det man ska titta på här är vem som har skrivit. Är det en trovärdig källa? Är det ett stort förlag som ligger bakom? Då är det en trovärdig bok, troligen. Så kan man använda den som referens. Och då kan en bok vara lika bra som en peer-reviewed artikel. Men böcker är inte alltid en trovärdig källa. Ni kommer förmodligen, i och med att ni ska göra ett tekniskt arbete, så kommer ni kunna referera till referensmanualer, dokumentation för ett ramverk. Igen, det är förmodligen skaparen av ramverket som har skrivit det här. Man kan skriva lite vad som helst här också. Det är inte riktigt samma trovärdighet i en källa. I alla fall inte inom forskningen. Så bara så ni vet inför X-jobbet, se till att hitta såna här peer-reviewed artiklar som skapar en stor trovärdighet för den grundläggande teorin som ni har. Och så blir allt så bra så. Metod. Vi ska ju här i här skriva.
Vi ska ju i den här delen av vårt arbete med de här akademiska texterna skriva, vi ska flytta lite fokus. Det vi ska göra är att vi ska formulera en forskningsfråga, och till den så ska vi kort beskriva, och jag menar verkligen kort beskriva metoden. Ni kan göra det på 5 meningar kanske. Ni skriver en fråga och sen kort beskriver ni den metoden som ni vill använda för att besvara på frågan och hur ni använder metoden. Så en fråga och sen 5 meningar typ om den metoden ni använder. Så det man kan, vilket ramverk är bäst i världen? Frågetecken. Kanske inte världens bästa fråga. Och sen skriver ni, jag tänkte göra detta genom att intervjua 1000 JavaScript-utvecklare. Och sen lite grann, lite mer. Den här frågan ställer jag till dem. Då har ni typ gjort det som behövs för den här skriva uppgift. Ni kan fortsätta i samma dokument om ni vill. Eller ni kan fortsätta i ett nytt. Så det är det vi ska. Men vad är då egentligen forskning? Jag vet, en väldigt stor fråga att ställa sig. Och vi har ju av de lärarna som jobbar här, i alla fall de som är tillsvidareanställda, är det typ 40% som är sådana som jag, som är adjunkter, som inte har någon forskning i deras anställning. Och sen finns det resterande 60% typ som är de som forskar. Och sen utöver det så har vi ju typ 115 doktorandstudenter vid B2. Och det är det här de håller på med på dagarna när de forskar i alla fall. Vi har den nuvarande forskningen, teorin om ett område. Det är det vi skriver om i inledningen. Sen ställer vi en fråga. Vi väljer ut en metod. Vi beskriver den metoden. Och sen gör vi en analys. Och i en ideell värld så har vi ett rakt streck ner genom de här. Och något ni kan tänka på när ni skriver exjobb på 2:an, det är att ni har ett rakt streck ner genom här. Att ni inte är här ute och klottrar. Prata om allt möjligt annat än just det som är frågan. Vi ställer en fråga. Vi använder metod för att besvara frågan. Vi analyserar resultaten som vi får ut av att använda den här frågan. Vi stannar på en rak linje ner genom teori, fråga, analys. Och det är det här de sitter och gör på dagarna. De har en fråga de vill besvara. Hur kan vi bäst analysera handskrivna texter? Ja, nej, men vi använder en GPU och sen skickar vi igenom 10 000 miljoner sidor. Och sen lär vi oss med hjälp av AI om det här. Jaha, hur kan vi förbättra den här metoden? Hur kan vi göra det ännu snabbare? Det är ju sådana frågor man ställer. Vi analyserar resultaten. Och allra helst så är det ju det här med att den här analysen som vi gör här nere, den bidrar tillbaka in till teorin. Vi gör alltså ett litet bidrag till nuvarande forskningen. Vi bidrar till nuvarande forskningen. Och om ni lyckas i analys sammanfattningsdelen av ett exjobb berätta om, men det här är mitt bidrag till nuvarande forskning inom det här lilla avgränsade området. Det är då ni lyfter från ett C upp till A. Det är då ni kan få de riktigt höga betygen. Om ni lyckas förmedla att med hjälp av den forskningen som finns, jag har ställt en fråga som kan ge svar på något som kanske inte riktigt har belysts tidigare. Min analys är gjort bra på bakgrund av de resultaten jag fick på bakgrund av min metod. Och det här är det jag tillför. Det är då ni lyfter. Det är då ni kommer upp idag i exjobbet. Men Emil, vad då forskningsfråga kan vi ju ställa. Vad är en forskningsfråga då? Och hur skriver man en bra forskningsfråga? Vi kan väl titta på vad jag kom fram till med Simon. Lösningen för forskningsfråga. Vi tittar här. Research questions. Han har 2 i sitt exjobb. Ni kommer nu ha 2 eller 3. Det viktiga är att de är avgränsade. Så låt oss gå till sida 5. Så läser vi hans
forskningsfråga. How is the loading time affected by using? Och sen listar han 5 olika metoder plus allihopa tillsammans. Och sen, how is the maintainability affected when introducing tree shaking and or code splitting? Som är hans 2 lite mer avancerade metoder som han introducerar. Och sen i metodbeskrivningen, då beskriver han vilka metoder som han använder för att svara på dessa frågor. Låt oss ta Oskar och Niklas. Vi scrollar till dess. Här kan man trycka. Nej. Sida 7. Research questions. How is the user experience offered by Google AMP contrary to an ordinary website? How does a Google AMP based website compare to an ordinary website in terms of development? Will Google AMP offer any improvements compared to an ordinary website? The following aspects will be measured. Och det som är viktigt med en forskningsfråga, det är att vi gör den mätbar. Och vi gör den väldigt specifik och väldigt avgränsad. Det är väldigt lätt att skriva alldeles för stora frågor. Hur optimerar man en webbsida? Jaha, nej, men hur optimerar vi laddningstiden av specifika element på en webbsida? Där har vi en bra forskningsfråga. Vi ska inte sväva bort. Vi ska göra så här. Smalt område ska vi försöka träffa. Så gör den smal, avgränsad och mätbar. Låt oss titta på Emil. Och låt oss scrolla ner till research questions. Nej. Här. Och där har vi frågorna. How does P5.js compare to plain JavaScript as a tool for web graphics from the following perspectives? Sen har vi lite olika. How does P5.js compare to other creative coding frameworks on the web? How has P5.js been received and used by the creative coding community in web design, web graphics and creative projects? Och sen ser vi det här att när vi kommer ner till forskningsmetoderna. To answer RQ1, research question 1. 4 sketches were created in 2 versions. Och sen går vi ner här. RQ2 och RQ3 were investigated through a survey and interviews with members of creative coding communities. Så vi har alltså vår forskningsfråga och sen har vi metoden och där. Det vi gör där är då att vi väljer ut en metod baserat på kunskap om de olika metoderna och för att svara direkt på de här frågorna. Så. Då har vi sett lite på forskningsfrågor. Det viktiga är att de är avgränsade och att de är små, avgränsade, små och att de är mätbara på något sätt. Så jag gick till föreläsningen på för kandidatstudenterna när de ska göra sitt eggshop och letade upp den här sliden, typ Jürgen som tidigare var prefekt nere på DIPT håller den här med forskningsmetodik. Det är 2 stycken 4 timmars föreläsningar och sen ska ni kunna allt om att forska. Jag kan tycka det är lite väl tuff uppgift för er med tanke på att forskningsstudenter har typ 4-5 år på sig att lära sig allt det här. Men ni förväntas ändå kunna det, klara av det på 2x4 timmars föreläsningar. Något som jag har upplevt när vi har haft handledning av studenter, det är att de, ja, men vadå metod? Vad kan jag använda för metoder? Vad är egentligen tanken när jag ska göra? Vad kan jag använda för att mäta laddningstider? Ja, men vi gör ett experiment. Vi gör en case study. Vi jämför 2 olika cases. Till exempel.
Och nu finns det väldigt mycket här och de är väldigt duktiga. Det är massa forskare som har skrivit massa olika saker. Så vi Jörgen han körde ner det lite. Ja, men vi kan göra en intervju. Vi kan göra en survey, en questionnaire. Vi kan ha work diaries. Vi kan helt enkelt utföra ett experiment om vi vill titta på hur svårt det är att utveckla ett ramverk kontra ett annat ramverk. Så kan vi ha två work diaries koppla ihop det. Vi kan ha en vi kan läsa litteraturen, literature review. Vi läser 200 artiklar. Vi väljer ut de här artiklarna på ett specifikt sätt och vi jämför deras resultat, deras analys, deras konklusion och överför det till vårt område. Så sådana här listor är kanske bra att titta på. Det som vi oftast har haft är någon form av experiment. Vi kan ju titta på lösningens exop till exempel där han faktiskt använder dockor för att mäta hur olika laddningstider eller hur de olika metoderna påverkade laddningstiden, mäta dem på millisekunder och kan sedan köra den. Jag tror han körde den 10 gånger, men man hade lika gärna kunnat köra det 10 000 gånger för ett genomsnitt. Och vi kan då svart på vitt se att när vi gör G-SIP så minskar laddningstiderna i genomsnitt med 83%. Jaha, nej men vad bra. Då har vi ett klart, tydligt resultat. G-SIP ska vi använda. Så är det bara. Om vi vill minska laddningstiden för vår webbplats. Så där har vi ett klassiskt exempel på experiment. Om man däremot vill undersöka till exempel hur man använder ett specifikt ramverk. Hur vi upplevelsen av ett specifikt ramverk. Då kanske en survey, en intervju, en fokusgrupp kan vara mer intressant. Att vi samlar ihop 8 användare så sitter vi och diskuterar. Vi spelar in video, transkriberar och sen får vi en massa bra information från det. Så där kan man säkert ta kontakt med det företaget man jobbar på. Jaha, kan jag få sitta ner 2 timmar med 8 av er duktigaste utvecklare? Jajamensan, det blir jättebra. Vi sitter ner, dricker lite kaffe. Sen kanske man har med bullar, bara för att vara snäll. Bullar är alltid bra. Det var typ vad jag tänkte säga om forskningsmetodik. Det finns många olika. De vanligaste är experiment, jämförande studier, case studies. Någon form av intervju, fokusgrupp, questionnaires, surveys. Speciellt med tanke på hur lätt det är att få bra survey-resultat. Man kan lägga upp det på internet, man kan länka i alla möjliga olika forum. Och då får man ju svar från hela världen. Vi behöver inte bara gå bort och fråga Martin eller Martin om vad de tycker. Vi kan ju faktiskt fråga hela världen. Se till att formulera en avgränsad men mätbar forskningsfråga. Och sen väljer ni ut en metod som ni tycker känns rimlig. Och sen beskriver ni den metoden med 5 meningar. Jag tar en sluck kaffe här och sen fortsätter vi med veckans uppgifter. Test! Vi kan väl snabbspola. Det brukar väl vara Mikaels. Ni får ju titta lite på Mikael faktiskt. Det är lite trevligt. Integrera mot Travis och Skullnice. Han gör det med något POP-repo. Ni känner Mikael, så det kommer inte som någon överraskning. Vi ska göra det med vår JavaScript-repon. Men det ska nog gå så bra. Så. För backenden vill vi ha 2 viktiga kommandon i vår package JSON. Vi vill ha ett npm-install. Där ska alla paket installeras som behövs. Och sen vi har ett npm-test där vi kör vår enhetstester, integrationstester, lite sånt. Allihopa. Alla våra tester.
Det är lite flytande. Vad är egentligen enhetstester och integrationstester? Och det är nog också lite det ni ska fundera lite över. Det finns lite videor som pratar om sånt också. Och sen vill vi se någon form av kortteckning. Integrera med Travis, Scrutinizer. Det kan oss ibland vara lite trådigt med Scrutinizer. Vi ska se hur långt vi kommer idag. Tanken är att vi ska integrera Auth Repot, som jag inte än så länge har gjort Scrutinizer för. Jag vet, det är inte bra. Och sen committar vi attacka och sen ska vi vara klara. Sen för frontenden vill vi ju testa med det som heter Selenium. Om man känner sig riktigt äventyrlig så får man välja något annat verktyg för att testa. Det finns Nightwatch, det finns lite andra. Men det finns ju exempel med Selenium. Och det jag vill där är att man i reports week 4, rapporten för vecka 4. Jag kanske har ställt till det lite med olika rättningar nu för vissa. Men då får ni ta bort det i från en rapport. Jag gjorde lite olika testrapportinlämningar. Men jag tror inte jag ställt till det allt för mycket i alla fall. Att ni gör såna här enkla use cases. Användaren ska från första sidan kunna trycka på en länk för att se redovisningstexten för vecka 1. Ja, nej, men vad bra. Man ska kunna trycka på en knapp för att komma till registreringsformuläret. Man ska trycka på en knapp för att komma till loginformulär. Det behöver inte vara att man ska trycka på en knapp från första sidan om man ska kunna gå till formulär. Man ska fylla i, man ska logga in och man ska registrera sig. Så det är lite väl mycket. Håll det enkelt. Ni har möjlighet för att ta väldigt fina genvägar här. Vill man så kan man också ställa till för sig själv. Man kan behöva skriva väldigt mycket testkort om man från första sidan ska gå till registreringsformuläret, fylla i valid data, trycka på knappen, se att man har registrerat, att man nu kan gå in på olika sidor. Då behöver man nog skriva typ 200 rader testkort i Selenium. Vi kör upp det på Travis Scrutinizer som är backenden. Och sen kommer vi till skriva som vi skulle skriva 5 meningar typ om vår metod och en forskningsfråga. Det är det som ska göras. Det som finns en massa text. Det är Mikael som har skrivit en del av det här från början. Så om det är något ni inte håller med om så det är antingen jag eller Mikael. Men det är lite olika testmetodiker, testverktyg, test tänk. Lite olika verktyg som introduceras. Och vi börjar med längst ner med enhetstestning. De allra minsta enheter vill vi testa. Och sen tar vi oss upp igenom trädet med till exempel integrationstestning. Vad är det egentligen vi vill testa? Varför är det vi testar? Vill vi testa massa små enheter eller vill vi testa ett API precis som vi kommer använda det? Så som en användare av ett API. Hur testar vi det egentligen? Jo, vi gör anrop till routes och förväntar oss att få tillbaka någon sorts request eller response. Därifrån, det kanske är det vi borde testa istället. Och det kan vi göra med integrationstestning. Vi kommer att använda verktyg som heter Chai och Chai HTTP. Riktigt trevliga verktyg. Om man vill så kan man ju titta på den här. Han är ju väldigt duktig till att säga saker som kanske inte alltid mycket, eller i alla fall då var han väldigt duktig på att säga att saker som liksom skulle skapa lite
fart på Hacker News och sådana ställen. Så man kanske ska ta vissa av de här sakerna med lite lite distans. Men han har skapat Ruby on Rails, ett server-side rendered framework som använder sig av Ruby. GitHub är byggt med det. Twitter är byggt med det från början. Det har gått över och ändrat lite. Stacks Shopify, en stor sida för att skapa sina egna webbshoppar, använder det. Skapligt stort. Det brukar vara bra. Det finns guide till hur man använder Chai. Och sen finns det ju, jag använder Chai och Chai HTTP på samma sätt för min för order API och för auth. Så vi ska titta på auth om ett ögonblick. Jag tänkte vi skulle utöka testsuiten lite grann. Sen finns det ett kort avsnitt om ESLint. Hur vi kan linta vår kod så det blir bra. Kan vara trevligt. I alla ramverken på frontenden så finns det ju redan inbyggd validering. Så då behöver vi inte validera koden. De vill att man ska göra på ett visst sätt. Men för backenden så hämtar vi. Man kan ju hämta härifrån. Om man inte gillar den styleguiden, det är den som vi använder för all kod vi skriver inom DBWeb. Vill man hellre ha en annan så tar man en annan. ESLint RC-fil. För mig spelar ingen roll hur man vill skriva sin kod. Bara ni följer en standard. Och sen finns det sådana små fina grejer här i NPM. Att man kan skriva post-test, man kan även skriva pre-test. Och det är NPM-skript som kan, som per automatik körs, pre-test körs innan. Så lite uppsättning. Till exempel skapa om sin testdatabas. Kan ju vara smidigt att lägga i pretest. Sen körs testkommandot och sen kör posttest. Det körs på automatik när man kör NPM-test så körs pretest, test, posttest. Och då är tipset här att man lägger ES-lintingen av koden i posttest. Och vi kommer att titta på det sen. Sen finns det funktionstest. Vissa av de delarna som vi egentligen gör i integrationstestningen är också funktionstest. Det är att testa en route hela vägen. Att vi hela vägen in i databasen vänder, hämtar data och kommer tillbaka. Det är på gränsen till att vara funktionstestning. Men vi använder funktionstestning på frontend och det är där vi ska ha använda Selenium för att testa vår JavaScript frontend sida. Vi kommer nu, med tanke på hur tiden rinner iväg här, så kommer vi nu för Selenium bara titta på de här exempelprogrammen som finns. Som Andreas faktiskt har skrivit. Skulle inte tro det, men han kan faktiskt skriva JavaScript. Och vi kör det då, precis som vi kör enhetstesterna i, ja, egentligen som vi kör både enhetstesterna och integrationstesten för backend, så kör vi det via det som heter Mocha. Vi har tittat kort på Continuous Integration. Campusarna har säkert använt det här och kan det till hudlöshet genom att ha läst ramverk 1 redan. Men det är bra att testa på det i JavaScript-kontext också. Videorna gör att man kommer långt på vägen. Sen finns det en travis.yaml-fil i test CI i kursreport. Den borde gå jättebra att använda. Det finns en exempel på en scrutinizer YAML-fil här. Jag ska nu lägga en i kursreport också. Så om man i eftermiddag kör en git pull så borde man hitta en scrutinizer.yaml-fil. Och det finns en fil där. Och när man är klar där så har man en CI-kedja som är klar. Och man kan lägga till såna här fina batches överallt. Aj, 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 Mikael. Bara 9,98. Det var inte bra.
Vad har han för issues? Okej. Det var väldigt tufft. Han har glömt att ta något bort i en kommentar. Jaja, vad bra. Det är typ det vi ska göra i veckan. Jag hoppas att efter vecka 3 så blir det lite lugnare nu. Och som sagt, det är väldigt mycket som är upp för tolkning. Till exempel den där. När känner man förtroende för koden? Det kan man ju avgöra lite själv. Någonstans kan jag tycka man kanske borde komma upp i 50% code coverage i alla fall. Så har man ju i alla fall hälften. Det kan ju vara svårt att komma jättehögt i många fall. Det är svårt att testa till exempel databasfel. Att det blir fel med databasen. Det kan vara svårt att testa rader som bara används när vi inte testar. Till exempel har vi ju en rad i vår app.js i vår backend som gör att, att när det inte är test så skriver vi ut en logg. Den är svår att testa i och med att det är precis det vi inte vill. Så sådana rader är svåra att testa. Så ni kommer ju aldrig i det här fallet förmodligen upp i 100% kodtäckning. En viktig del av det här med att testa, det är att vi vill ju inte ändra källkoden för att kunna testa bättre. Vi vill inte ändra källkoden för att få 100% täckning. Så försök att testa utan att ändra källkoden. Kan vara en bra sak. Jag tror att vi tar typ en kvarts paus. Och sen är vi tillbaka 7 över kanske. Det borde bli. Och sen ska vi göra något annat än bara jag står och pratar. För det jag hade ju gjort. Det var så fint nere på min dator. Titta så vackert. Jag får en liten skärm här. Kan man zooma ut? Så skulle det vara. Så gör vi om 8 över nu. Det ser så coolt ut när man har pro.
kunde göra en commit. Skulle vilja ladda ner, det var det. Thank you.
tillräckligt bra. Bra, då tror jag vi fortsätter. Vi blev ja, 2 minuter senare i alla fall. Det var väl hyfsat bra gjort. Jag misstänker att de flesta kanske har varit inne och tittat lite här när ni gjorde i ordning vecka 3. Uppgiften backenden där. Auth report som används som en del av webbapp-projektet. Jag tänkte vi skulle titta lite på om vi kan förbättra testarna här i Auth report. Så låt oss gå in där. Vi kör kommandot npm test. Och vi ser vad som händer här. Vi får ju fina Istanbul nyck outputen här. Och vi ser ju vad egentligen det som om vi vill börja förbättra saker då kan vi ju börja här. I våra modellfiler. Allt det andra ser väldigt bra ut. Den här raden är ju precis den här jag pratade om tidigare med Morgan. Loggingen. Vi vill ju inte kunna testa den här raden. Och den här är att vi vill hämta en testdatabas. Vi vill inte hämta någon form av varken utvecklings- eller definitivt inte produktionsdatabas när vi testar. I och för sig så testar vi ju aldrig i produktion. Vi vill inte köra npm-testkommandot på vår server i och med det är en liten tung sak som den håller på med när vi testar. Vi vill inte belasta vår server på det sättet. Så låt oss titta och se om vi kan hitta några rader som inte riktigt vi har varit och testat. Vi kan börja med users.js. Där har vi 12 och 39. Så låt oss öppna upp den. Så models, auth models, users.js. Users. Och vi ser ju här att vi inte testar rad 12. Och det är ju en databas fel. I och med att vi inte vill ändra koden och i och med att vi har skrivit vår SQL-sats här uppe och det är precis den vi vill testa så kanske vi inte riktigt vill testa att få ett fel här. Men vi skulle ju kunna till exempel testa genom att byta ut API-nyckeln om vi ville det. Men i och med det ändå är ett fel i databasen vi kommer få ett fin utskrift från databasen så låter vi bli att testa det. Det känns inte värt det. Samma sak gäller för rad 39 som vi har där. Även det är ett databasfel. Så där kanske inte vi har så jättemycket att vinna på att fixa till de raderna. Men sen har vi ju auth och data.js. Så låt oss titta i data.js till exempel. Vilka rader vi kan förbättra här. 194, 174. Jag fattar inte varför den ska börja från den änden. Men det är ju en annan sak. Ska vi se om vi får fler rader om vi gör så. Nu ser ni bara hälften av skärmen här. Det gjorde vi inte. Det var ju fegt. Så låt oss börja bakifrån. 194 då. Databasfel. Jag misstänker det faktiskt bara kan vara sådana fel. 174, 136. 174. 136. Det verkar vara sådana fel vi får. Men låt oss titta på om vi kan istället testa något annat. User data. Vi ser ju att vi har i vår
Det här är ju Mocka som kör våra tester via Shai då, och Shai HTTP, eller Shai HTTP och Shai körde via våra tester, eller via Mocka. Och ibland så vill man köra såna här saker att man vill köra innan vi överhuvudtaget börjar testa, så vill vi rensa saker i testdatabasen. Det viktiga är ju alltid här att DB som vi hämtar ut är testdatabasen. Vi vill ju inte mecka på något sätt med vår utvecklingsdatabas. Det sättet jag har valt att göra det på här är ju att man i helt enkelt skapar en databas JS-fil. Vi fixar till att vi har SQLite 3 i det här fallet. Vi kommer ju senare i kursen titta på NoSQL också. Då kan man ju istället hämta ut den. Och sen kollar vi om Node-environmenten. När Node körs i testläge så läggs det till en så blir Node-environment environment-variabeln till test. Och då kan vi helt enkelt returnera en annan databas än när vi returnera databasen som vi har för användare. Så väldigt viktigt att vi gör saker i vår testdatabas. Vi sätter den ju till och med här. Att vi vet att det här är test. Och vi kan nog använda den här before funktionen. Det finns till och med en som heter before each. Så om man vill göra något specifikt innan varje test så kan man göra det med. Ett sätt att få allt det här gå klart innan man börjar med testarna är att använda sig av ett promise som vi sen längst in i mitt fina julgransträd här sätter till resolve. Man kan ju självklart här också om man vill använda sig av promises och så vidare. Sen har vi våra tester. Jag har valt att dela upp dem i olika block. Att man här handlade om att hämta en API-nyckel i det här fallet. Och sen olika tester för det. Det här främst för att när man väl kör testarna, om vi scrollar upp lite här, så ser vi ju att för blocket userdata, det vill säga att det blocket vi skapade allra längst upp, describe userdata. Då vill vi få lite olika rubriker. Så det är lätt för oss att titta. Jaha, nej, men det är det testet som failar. Det är det testet jag vet under det blocket. Så det är främst när vi skriver testarna att det är viktigt att göra så. Sen hade man ju kunnat dela upp de här ännu ytterligare om man vill. Man kan nog nästan göra hur djupt träd som helst. I det här fallet så hade jag det i både auth och order och pi bitarna här, så här gör det här med att man ska registrera sig för en nyckel. Och då är det ju HTML-sidor som är server-side rendered som har skickats. Så där kan man ju använda de här möjligheten för att använda en HTML-parser. Kolla att saker och ting finns i en olika olika element på sidan. Ni kan inte riktigt göra samma sak i och med att vi renderar. Vi kan inte använda den här typen av tester i och med att vi renderar sidan med hjälp av JavaScript. Så vi har ju inte på samma sätt en fullständig respons från sidan. Och det är ju därför vi använder Selenium för att testa just de bitarna av den frontenden. Men det här är ju ett exempel på hur man skulle kunna göra om man hade server-side rendered bitar.
Sen gör man olika olika test för olika testfall. Ibland kan det kännas väldigt repetitivt. Och jag tror nästan jag har mer testkod än jag har själva källkod. Ofta så blir det så. Jag vet inte vad det är. Varför det blir så. Men det är nog ett bra tecken om man har det faktiskt. Sen har jag upplevt det här, men nu när vi pratar olika testmetodiker. Var det en fråga? Nej, bra. testmetodiker. Att nu när jag satt och utvecklade det här i våras inför kursen, så började jag faktiskt lite grann med det här med typ TDD. Om man skriver ett test, vad ska egentligen hända? Vilken response code vill jag ha tillbaka? Nu har vi gjort ett litet tvärtom i och med att vi har byggt en hel backend och sen testar vi i efterhand. Men om man är äventyrlig så kan man ju börja testa det som vi ska göra i vecka 5 och vecka 6 också. Och då kan man ju göra det lite med det här TDD-mindsetet. Så att när man till exempel sitter och utvecklar en sån här funktion när man vill spara användarens data eller data kopplat till en specifik användare. Men jag måste ju ha en 401 där om jag inte har en API-key. Men då kan vi ju skriva ett test som ska bli 401. Så skriver vi det här testet. Och sen ser vi till att vi skickar icke-fullständig data. Och då vill vi ju att det är så här som händer. Och sen kan jag skriva källkoden som uppfyller det här. Som ju finns kopplat i... kan vi få ut den? Där borde finnas. Jag misstänker det create data. Post data. Create data. Och här ser vi ju att vi har en API-nyckel som måste finnas med när vi skapar de här data. Men vi vet ju om också att i vår app.js så gör vi en koll om på alla router som kommer in att vår auth model ska kolla om det finns en API-nyckel. Och vi vet då att den skickar tillbaka 401. Så på det här sättet kan man ju långsamt men säkert bygga upp sin källkod med hjälp av att först skriva testarna. För man vet vilken statuskod man får tillbaka, man vet vilken data man får tillbaka och så vidare. Så om man skriver sina tester först så blir det väldigt enkelt sen när man ska skriva sin kod, så har man ett formulär man ska gå fram emot. Ja, men jag ska skicka det här tillbaka, jag ska ha den här statuskoden och så vidare. Så det är ett sätt att göra det på. Men låt oss se om vi kan integrera det här i och med att det bara var sådana databasfel som jag får fel på. Så kan vi just då skriva tester, men det blir väldigt mycket samma tester. Så jag tror vi låter bli att göra det. Men istället integrera det med Scrutinizer. Så låt oss titta på det. Jag vill hämta in en .scrutinizer på en YAML-fil. Och den hämtar vi från vår JS-ramverk repo. Jag lade till den som finns i order. Eller order repeat. Så vi hämtar in den. Haha. Hit ska den. Så där kan vi hämta den ifrån. Om ni gör en git pull så får ni samma. Och då öppnar vi upp den. Scrutinizer.yaml. Och det är egentligen det enda som vi skriver här är att vi vill köra ett kommando. Npm test. Och sen vill vi få ut coverage-filerna i ett specifikt format, Clover. Och vi kan döpa den till clover.xml. Så det är det vi gör. Så låt oss göra en... vi måste nog göra en sån här. Vi gör en commit. Edit
scrutinizer config. Och sen pushar vi upp den. Och så. Och då måste vi ju gå till scrutinizer.com. scrutinizerci.com. Och sen ska vi ju koppla upp det här. Ut längst till höger. Vi kanske ska göra den lite större här. Så vill jag lägga till ett. Repo. Varför kan jag inte få välja bara? Vad ska jag skriva här? Auth, eller? Och add repository. I och med att vi redan har en .yaml fil så borde det gå bra att... Jaha. Får jag klicka på knappen, eller? Jag vet inte, vi pratade UX för några veckor sedan. Är något som blev fel eller vad är det? Vi går väl till våra verktyg och tittar. Coolt. jQuery. Bra grejer. Välkommen till 2008. Vi börjar om. Add repository. Varför fungerar inte det? Nu händer något. Eller? No, vi får... Jag misstänker att det är det här chattgrejen som inte laddar klart eller något. Men samtidigt så kan jag tycka man borde få trycka på en knapp. Nu händer det grejer. Jag skulle bara trycka ordentligt. Sen börjar den bygga hela vårt bygga. Det är typ som när vi bygger saker på Travis. Vi ser att vi får Node version 10. NPM install. Och vad fick vi här? Jajamensan. Jag får inte läsa property secret of undefined och den kan inte hitta en config-fil. Jag gör lite fylling i mitt repo. Det är bara en fil med de här secrets. Vad bra. Då kan man i config, tror jag, eller om det är till och med i settings, så har vi inte där. Någonstans. Låt oss titta under... Någonstans ska jag lägga till såna fina... Det borde ju vara här.
öppna upp. Bara så ni inte ser. Den andra här. Det är ju hemliga nycklar i, kan jag få ny här? Mina hemliga nycklar i kan jag få ett nytt fönster? Tack. Som används för att köra JVT till exempel. Så det är därför jag helst inte vill visa upp dem. På någon livestream någonstans. Vi gör bara så här. Den tar vi bort. Så. Och då när vi vill, vi kan gå in här i vårt repository config under settings configuration och sen kan vi klistra in en test. Jag lade till ändra lite nyckeln här och då kan vi uppdatera konfigurationen. Vi ser då att vi kan hämta ut en process environment variable som heter JVT secret i auth-biten här. Så hämtar vi ut JVT secret antingen därifrån eller från form av config. Så nu när vi har ändrat här så borde vi kunna gå in och gå till auth och sen borde vi kunna någonstans köra den igen. Kanske. Kan vi köra den nu? Och då kör vi allt igen. Och som vi ser så körs det här i någon form av container variant. Jag misstänker någon form av docka eller något sånt liknande i botten. Så det byggs ju på nytt varje gång. Men vad i... had one job. Tror vi att det fungerar nu? Nu kan vi vara överens om att den är här. Ja. Då går vi till schedule inspection och så kör vi igen. Och testar vi en gång till. Det var det här med jag sa att vecka 4 blir ett kort litet lätt lätt uppgift. Så det här kan strula ibland. Men det är en gång man sätter upp sådana här process environment nycklar och när man sen har kommit förbi det så så ska det förhoppningsvis fungera. Den här har vi ju inte sett förut i alla fall. Eller? Jag tror inte det. Trevligt. Oj.
någon Java-bakgrund någonstans långt. Som vi ser så händer det väldigt mycket här. Sen kommer det att byggas varje gång att ni gör någon form av push. Eller om ni gör någon form av taggning. Men det händer i bakgrunden och så får ni ett mail om saker och ting har skjutit sig. Så det är ju inget ni behöver gå in och trycka på varje gång. Det här tog lite tid. Saker och ting gick bra. Verkar som vi typ klara, eller? Vi kör testarna igen här. Verkar som. Och sen kör vi coverage på slutet. Det händer väldigt mycket grejer. Det är trevligt. Det mesta blir bra i alla fall. Och det här code coverage data var ju det här med att vi fixade till Clover delarna i Emil. 8,9 bara. Vi får gå ner på kontoret och förbättra saker. Det är alltid trevligt med en siffra. Vi har ju börjat fundera lite på om man på sikt skulle använda såna här system från dag ett på den här utbildningen. Att man, när man kör DBWeb Publish kursmand 1 i Python, så får man tillbaka en liten trevlig Scrutinizer-rapport om att din kod är just nu på 4. Och sen titta på en sån här utveckling över tid och det finns ju väldigt trevliga saker man får veta här. Hur man kan förbättra koden, hur man kan man trycker på den där utropstecken. Och då får jag veta att ja, men jag borde ha en return statement framför min auth is valid API key. I och med jag har return statements i alla andra branches i min någon form av uppsats eller vad man ska säga. Lite sådana trevliga grejer som kan verka lite sådär. Du borde göra så här. Men det är någon form av best practice. Det är inte bara Emil som säger att det här är bra eller dålig kod. Det är någon annan. Det är någon form av samlad kunskap om att det här är bra grejer att göra. Så vi får se hur det blir i framtiden. Om vi gör massa byggen på någon form av scrutinizer-server så. Den andra delen är ju att vi ska testa vår frontend. Jag hade något bygga upp någonstans här. Låt oss gå till kursrepot, typ ett git-repo som ligger på min någonstans. Och där finns ju en testmapp. Jag vill se om vi har en sån här kommando. Där finns massa filer. Och här var någon node-module som hade installerats. Det finns massa filer, massa olika tester man kan köra. Om man vill så finns det ju möjlighet för det här med att köra enhetstester eller integrationstester på olika versioner av Node med hjälp av Docker. Jag hade bara rekommenderat för dem som vill pilla lite extra och som har möjlighet för att på ett snabbt och smidigt sätt sätta upp Docker på sin egna dator.
Eller så kan man ju köra en VirtualBox via docka. Som man gör i VLinux. Men det kan vara ett trevligt verktyg att helt enkelt, om man har en server någonstans som man vet är den Debian 9.4.1, den kör Node 10.16.3, så kan vi bygga en Docker-fil som är precis som vår server. Men om vi sen också skulle driftsätta det hos en kund som hade Debian 8 och har Node 8, så kan vi också bygga en Docker-fil för det och testa att alla våra tester går faktiskt igenom, även på de här lite äldre systemen. Så vill man och tycker att sånt här är trevligt, så kan man ju testa på det. Det är en av de stora ändringarna från kursen i våras. Där var det här med Docker och test i Docker en stor del av det här. Och det går jättemycket fina problem. Men det är inte lika viktigt nu när det finns en VLinux-kurs för distansarna. Där Kenneth undervisar i Docker och sånt här. Man får inte riktigt testdelen. Och campusarna, ni kommer ju läsa Andreas' briljanta DevOps-kurs. Börjar vecka 45. Och där får ni definitivt testa på det här med att testa software i olika versioner av målsystem. För det är en väldigt stor del av DevOps. Att man har stor förtroende för sin kod och det man släpper, innan man släpper det. Så det är ju DevOps-kursen för campusarna. Vi får väl se. Distanserna kanske kan få läsa den någon gång på distans också. Hade varit trevligt. När vi kör de här testerna som vi vill köra på funktionsnivå. Det finns ett repo som heter Function Test Selenium. Andreas har gjort i ordning lite funktionstester med hjälp av Selenium. När man ska köra det på vilket operativsystem som helst egentligen, så behöver man det som heter en webdriver. Jag har förinställt att Mozilla Firefox är min standard webbläsare, så därför behöver jag den som heter Gecko Driver, som är Gecko är den webbläsarmotorn som ligger bakom Mozilla Firefox, och man behöver ha den, och sen behöver man ha det tillagt i sina environment variable. Och om man tittade när jag under pausen, så såg man ju hur jag la till dem. Och det som är viktigt är att man laddar ner den här som finns någonstans längst ner någonstans. Releases kanske. Här kan man läsa om den här Gecko Driver. Hur man laddar ner den och så. Vad var vi? Där. Så laddar man ner ett för Windows och ett .exe-program. Och sen lägger man till den under systemvariablerna i path. På Windows gör jag likadant på Linux och Mac. Om man inte vill köra den via Safari, för där finns redan Selenium WebDriver installerad i Safari. Men då lägger man helt enkelt bara till. Jag har lagt den i en katalog som heter C Gecko Driver. Så finns i den. Den enda filen som finns där är den som heter geckodriver.exe. Och då kan man hitta den. Så låt oss titta i det här repot. Den var här borta. Vi har lite source. Det finns en väldigt enkel sida som är en någon form av spa där man på samma sida så har man en, eller på två olika sidor så har man en miniräknare och man har en första sida och det som man egentligen vill, det man vill gå mellan de sidorna, bland annat i testarna. Så vi kan väl ta en titt på hur den ser ut. Jag körde via XAMPP, så det är därför vi har det här 8080. IS-ramverk, test,
funktionstest Selenium source. Och så går vi in i multipage. Och här har vi ju home, about, och sen har vi en miniräknare. Det är ju de typ det program Mi Vanilla slash Calculator testprogrammet som vi såg i vecka ett. Sen är det en miniräknare. Så det handlar lite om att vi kan gå emellan olika sidor, och det är sånt vi till exempel vill testa. Det var ju bland annat det vi så i det här use caset som vi skulle själv beskriva när vi testade med Selenium, att vi ska kunna gå från sida på eller från första sidan till någon form av redovisningssida. Typ det vi gör här i det här testprogrammet. Så vi tittar på, det finns två. Vi kan köra det med en som kör det med Mocha och en som kör helt enkelt bara testarna. Så vi börjar med simple test. Det vi hämtar in är ju WebDriver med hjälp av paketet Selenium WebDriver. Den finns ju i paketet. Dev Dependencies, Mocha, Selenium WebDriver, HTTP Server. Man kan kicka igång den här på någon port. Men man kan ju också testa direkt mot någon form av länk. Ni får ju ett localhost port 3000, port 8080, port 4200 tror jag det är för Angular. Så där kan man ju testa direkt mot den om man vill det istället. Hej. Sen allt det här byggt runt att vi använder promises. Så ett sätt vi kan använda Selenium är ju att vi hämtar ut. Vi vill hämta titeln på sidan som vi kommer in till. Och vi kan då resolva vårt promise genom att skriva, och vi väljer då skriva ut det. Så det som simple test gör här är helt enkelt att vi hämtar in en hemsida. För enkelhetens skull så bara la jag in rakt till exempel. I exemplet så är det localhost 8082 i och med att vi kör den via HTTP-server. Vi öppnar upp browsern, vi hämtar sidan, vi kollar vad den har för titel, skriver ut titeln och sen kör vi quit. Väldigt enkelt. Så låt oss titta på mockatest istället. Oftast så när vi vill vi ju göra de här assertions, alltså att vi vill kolla om finns det här på den här hemsidan som vi vill att det ska finnas. Och det gör vi ju med hjälp av assert. Vi hämtar det från Mocha. Och sen blir det lite mer avancerat här. För oftast så kommer ni behöva sådana här överallt i koden. Det tar tid att öppna webbläsare, det tar tid att göra olika saker. Så vi det här kommer ni lägga in överallt i koden när ni testar med Selenium. Lite synd. Det hade varit trevligt om det bara var att man kunde öppna den. Men så är det. Sen finns det ju precis som vi såg att det fanns before each, så kan vi köra after each. After finns också om vi vill städa upp allt. Så sådana anrop finns, så det kan vara trevligt. Sen gör Andreas lite hjälpfunktioner här. Vi vill ju liksom, ofta så är det ju sådana här saker, vi vill go to nav link, vi vill kunna matcha en URL, vi vill kunna titta vad finns som H1 på den här sidan. Så lite hjälpfunktioner så vi inte behöver göra det här 8 gånger här inne istället. Så vi ser ju att de används här till exempel. Så lite olika tester. Man kan testa background color, man kan göra lite sådana här saker. Även här har vi ju lite funderingar på om vi till exempel i HTML-POP för studenterna. Vi kan väl använda Selenium för att testa att alla deras MI-sidor fungerar precis som de ska. Att man, när man kör DB Web Inspect så kör den igång en Selenium WebDriver. Öppnar upp webbsidan, kollar alla element ligger där de ska.
Att de har en header i en article och så. Så lite mer coola saker man kan göra än bara testa att man kan gå från en sida till en annan. Man kan kolla background, kolla, man kan kolla att ordningen på elementen hamnar på rätt sätt och så vidare. Men som ni ser så det här med att fylla i ett registreringsformulär kanske inte är något man vill testa med Selenium, för att då får man skriva kod. Men låt oss köra testarna och se att vi kör det ju precis som vanligt med mockatest. Vi kör alla, kan vi komma hit? Vi kör testkommandot här är helt enkelt att vi kör mocka och sen test alla mappar som ligger i test och alla JavaScript-filer. Så de första vi kör här är ju de utskriften från SimpleTest. Och sen körs testarna i mockatest. Vi ser att det öppnas webbläsare in och ut och fram och tillbaka och hittar dit bakom. Och sen sen verkar den bli något fel. The expression evaluated to a false value. So the URL ends with multi-page. Vilken är det som failer? Test index. Vi får väl se, vi kan fixa till ett felmeddelande. Jag misstänker att det beror på att jag inte öppnade den med hjälp av HTTP-server. Så vi kan väl testa det istället. Vad heter paketet? HTTP-server. Jag kan inte det här. Så. NPM install HTTP server path options p. Bra. Så HTTP server source eller? Prova. Han var duktig. Titta. Då kan vi gå till localhost 8082. Corrupted content error. Spännande. Hur blev det så? What? Det känns som cykeln har lite jobbigt nu. Spännande. Vi förstår vitsen med det här, att vi kan starta upp en server och att vi kan testa olika häftiga handskrivet mig på här. Men som vi ser, ofta så kommer vi ha såna här this timeout. Vi kommer nu förmodligen upptäcka att det är jättetrevligt att ha lite olika hjälpfunktioner. Och sen finns det hur mycket som helst. Och som vanligt så skulle jag rekommendera att när ni söker på Selenium och vill komma till någon form av dokumentation
Så söker ni Sleven JavaScript, i och med det finns både för Java, det finns för Python och det finns för en uppsjö av olika programmeringsspråk. Så Selenium JavaScript. Docs. Och där kan vi hitta olika olika möjligheter, olika sätt att kolla om det vi förväntar oss ska finnas på en hemsida, finns på en hemsida och så vidare. Jag hoppas att ni tycker det är trevliga verktyg det här. Jag hoppas att det inte är allt för tungt det här kursmänt, trots att Scrutinizer till exempel verkar strula lite och så. Jättemycket lycka till. Så hörs vi i chatten och sen ses vi på tisdag. Där ska vi prata sockets och realtidskommunikation. Det är nog det häftigaste med kursen, skulle jag säga i alla fall. Riktigt bra grejer. Vi ses.